10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Där är starten igång. Vi har iväg Fredrik, vi har Christian Appel, vi har Joel Karlsson, Mikael Bredberg och sist ut David Fock. Då ska vi hoppas för att de kommer få till hojarna nu det sista racet. Vi kan se lite tight racing. Fredrik von Elling går ut på rakan och Appel går ut och går ut i gräset. Burparen ligger, han ligger en hoj som flipprar värre än en bläckfisk ner i första dosen. Där försvann nog chanserna till att komma till kapp Fredrik om inte han gör ett misstag. Ytterligare en hoj som åkt iväg. Appel kommer upp på hjulen igen. Benen höll på att säga, men det vet man inte, för gubben är bara gjord av Leksand. Kan inte gå själv förmodligen. Vi har David Fock som tvingar runt den i andra dosen samtidigt som Fredrik går ut på raka med lite lätt hjulsläpp i framvagnen. Lägger in den i första dosen höger, lägger den åt andra höger, wobblar lite grann. Jag vet att han har viktat på framhjulet lite nu för att få lite mer djureffekt. Trycker förbi den. Åh, han är ute på linjen och gränsar. Han är duktig på att köra. Min lillebror, inte riktigt lika bra som jag är. Men på det här är han och banden blir bättre. Det är första gången som han är bättre. Nej, nu ska vi inte säga så. Nu tittar vi på när han svänger in bilen. Första svängen höger, vänster. Vi lägger den höger, släpper upp den upp mot rakan. Tar hårnålen, så vi ser han trycker till. Där trycker han till oss. Över gruppet får han lite hjulsläpp fram. Appel, han ligger just nu trea. Är inne, uppsvänger upp mot rakan just nu. Framför honom har han en likadan hoj, men fast med rosa hjälm. Det är Joel Karlsson från Västerort. Som är ute och snuddar på linjen innan han lägger in den igen på nästan lite på släpp in i kurvan i första doseringen. Den fighten som är på banan just nu, det är ju Christian mot Joel. Det är Christian som, eller Joel som ligger i ledningen och han missar lite grann och då smiter Christian förbi direkt. Så vi ser när han går ut på bortre eller kortraka, han svänger in långböjen vid scoreboarden. Mycket tajt linje för Christian. Oj! Joel, han går upp på curbsen, ger lite för mycket gas, kommer på bakhjulet och slår runt. Oj, hade varit på riktigt så hade han i ryggraden legat fyra delar där. Vi fortsätter att titta på Fredrik som leder, han är ut på rakan nu. Slickar mittlinjen, lägger in den i första doseringen, missar åt lite grann, tar igen det i andra. Går fint. Ligger en hoj i tredje dosen. Det kommer ut en hoj i uppförsbacken också. Som är på andra position har vi nu Christian Appel. Tredje Joel Karlsson. På fjärde Mikael Bredberg. På femte David Fock. Jag har avverkat 4 minuter snart utav den här 10-minutersfinalen. Fredrik von Elling i ledning på 6 varv före Christian Appel på 6 varv. Vi har Joel Karlsson på 5 varv, Mikael Bredberg på 5 varv och David Fock på 4 varv.